Välkomna nyhetspanelen. Vad roligt att se dig här igen, Johan Akelius. Det var länge sedan. Ja, det var det. Jag har haft semester. Mm. Hanne Kjöller, Thomas Boström. Ni verkar lite förkylda båda här på högerflanken. Jag var uppe sent. Jag önskar att jag kunde skylla på förkylning, men tyvärr inte. Nej. Låt oss börja, eftersom vi är en nyhetspanel, rätt i nyheten som säger att klockan 9:30 idag så kallar Anna Kinberg Batra till presskonferens. Vad kommer hon att säga? Hon kommer säga att hon avgår därför att hon inte kan ha, hennes situation har inneburit att man inte kan föra fram politik. Och därför så kommer hon säga att hon avgår. Mm. För partiets skull. För partiets bästa. Mm. Ja. Hanna håller med. Ja, det är ju det enda, nästan enda tänkbara scenariet i det här läget. Jag var förvånad över det uttalandet hon gjorde igår redan när det framkom att det var flera länsförbund som krävde hennes avgång, att hon så bestämt sa att hon skulle sitta kvar och ta strid. Men det är nästan masochistiskt liksom. Ja, men hur vet hon någonting som, om oenigheten inom förbunden så att säga, som kan motivera att hon skulle stanna kvar? Jag tror inte det, men jag tror att alltså, det här spelet ser ut så att antingen, det är ju digitalt, liksom, antingen säger du ja eller säger nej. Mm. Du kan inte säga kanske. Och jag tror att det hon har spelat på är någonting annat. Det tror jag är det som vi kommer att se börja spelas ut nu. Att vem ska ta över? För det är inte så fasligt lätt. Alltså den enda jag tror egentligen som är en helt okontroversiell kandidaten, det är ju Ulf Kristersson. Mm. Men alldeles säkert till 100% är det ju inte att han vill ha jobbet. Och det är ju ingen som egentligen vill ha jobbet i det här läget, för det kommer att bli ett förlustval nästa val i varje fall. Fast å andra sidan kan ju den som tar över inte klandras för att man inte får upp siffrorna till den nivå. Så den som kommer in i det här läget, jag tror att det är att den som kommer efter kommer ändå vara förlåten vad som än händer. Mm. Och sen så tycker jag att det var en intervju med en Danderyds politiker är aktuellt där Anders Holmberg, programledaren, frågade: har du undersökt om det finns? Nej, jag har inte gjort det. Så jag tycker att det ändå, jag tror att det är så att det har pratats med andra kandidater som vi inte vet om. Men de kan inte träda fram i det här läget och säga jag utmanar Anna Kinberg Batra, för att då skulle det verkligen bli, då skulle det vara som en dolkstöt. Utan däremot så träder man in som en hjälte när hon väl har avgått och säger jag tar över. Jag råkade vara på konferens igår med åtminstone tre gamla MUF-ordförande, och jag är ganska övertygad om att den här typen av konversationer har förekommit. För man kände liksom i luften att det pågick. I den mån det går att tala om rättvisa överhuvudtaget i en sån här process, är det en rättvis kampanj som bedrivs? Nej, alltså jag tycker att det är, jag ska bara först säga, det finns alltid kandidater. Alltid. I alla partier finns kandidater. Det är bara synliga eller osynliga. Det kan garantera. Det är bara frågan om när de kommer fram. Sen tycker jag faktiskt, när man följer det här på lite avstånd, jag tycker att det är väldigt osmakligt. Det är organiserat. Man går ut var fjärde timme ungefär för att hålla det liksom igång. Men jag tycker faktiskt att det är rena mobbingen. Jag tycker att det är... Fast hur skulle man ha gjort då? Därför att jag tycker att det är ju så att man bevittnar ett ras som delvis har att göra med att Moderaterna har blivit två partier. Det finns en konfliktlinje som tidigare inte var synlig i svensk politik som nu har blivit synlig. Och går rakt igenom Moderaterna. Ja, som skär rakt igenom. Så jag tror att hon hade gjort... det hade blivit konstigt även om hon hade tappat stöd även om hon hade valt Annie Lööflin. Men och sen så ser man detta och så i kombination med att hon inte riktigt tror på det budskap som hon framför, att det blir liksom väldigt otydligt och det är en rad saker, och det är tyvärr, nu vet jag att alltså jag tycker synd om henne som människa, och jag tror att det många gånger är svårt att vara kvinna i politiken. Men det här handlar inte om det, utan det handlar ju om att hon har inte den pondus. Det handlar om framträdande också. Det handlar om förpackning. Hon har tyvärr, hon har lite kutrygg när hon äntrar en scen. Vi kan väl släppa den typen av analyser. Nej, men alltså allvarligt talat, det handlar ju om utstrålning också. Ja. Och om man har pondus och tror på sitt budskap. Ganska... Och därför så tror jag att Ulf Kristersson kommer att bli den. Men det är ganska man kan inte tycka synd om partiledare. Liksom. Det kan man inte göra. Där någonstans måste gränsen dras. Och någonstans, vi kanske inte vill tycka synd om. Nej, det tror inte jag heller. Alltså det vi egentligen borde prata om nu, det är ju det som är det underliggande problemet. Och det är ju inte Anna Kinberg Batra. Hon har ju inte varit en jättebra partiledare. Men det är ju inte Moderaternas grundproblem.
Alltså Moderaternas grundproblem går ju tillbaka till åtminstone Reinfeldts slutperiod som partiledare. Där han släppte partiet med en politik som var helt ohållbar. Och sen skulle de försöka hantera den och ha i två eller tre olika stadier trampat fel. Mm. Alltså det är så många led. Och det, alltså mycket ligger ju i det som du säger, Hanne, om det här dyka upp och synas och stå för en politik som man ser att den här personen kanske inte riktigt står för. De måste ju tro på det man säger. Rädd ut men Hanne, går det att friskriva sig från genusaspekten? Vi sitter ju här och kommenterar hennes utseende. Ja, men jag, inte, nej, men inte hennes utseende. Men hennes, sin jo, men, så jo, så men inte hennes utseende, utan hennes approach. Utan det handlar ju om hur mycket vi pratar om Juholts mustasch och hur mycket vi pratar om att han ser ut som... Ja, men det är på ett annat sätt. Men jag skulle säga att det var hanteringen av det. Det här är hennes gamla kompisar. Jag tycker det är så smutsigt. Ja, men så är politiken. Ja, men varför ska det behöva vara så? Jag skulle aldrig gå tillbaka till partipolitiken. Kan gå tillbaka till annat, men inte det här smutsiga spelet. Men hennes bästa vänner organisera på ett sätt där man ska skada så mycket som möjligt. Det är klart att man kan... Men vadå skada? Ja, det är klart att man ska man göra som... Jo, man kan säga så här, vi har inte förtroende för henne. Men att göra på ett sätt där man ska skada så mycket som möjligt. Men man ska ut på det var fjärde timme. Ja. Det är att jag skada så mycket. Partipolitiken tar fram det sämsta hos människor. Absolut, för det här behövs inte göra. Sen ska jag bara säga en sak till. Det här är ju samma människor som krävde att Kinberg Batra skulle samarbeta med Sverigedemokraterna. Så gick det åt helvete. Och nu lägger man skulden. Inte bara, ska jag säga. Utan det finns ju också de som har argumenterat, som har invänt mot det här sverigedemokratiska samarbetet i den här gruppen. Så det är både och. Den här skiljelinjen som nämndes, som finns i partiet, det är ju egentligen samma skiljelinje som går rakt genom alliansen. Ja, det är. Så det här vi ser nu, det här nästan imploderade partiet, vad betyder det för alliansen? Alltså det betyder mycket av de strider som nu försgår, som är grunden för det här i Moderaterna, de är ju också alliansens strider. Alltså det är en slags, de har liksom importerat de saker vi ser i alliansen till sitt eget parti. Och jag tror att det är, så här är det ju. Läget är ungefär så här. Alla vet vad problemet är i riksdagen idag. Alla vet precis vad problemet är. För sossar, för moderater och för allihopa. Och problemet är att ingen är beredd att hitta en lösning. Ingen är beredd att gå över partigränserna. Ingen är beredd att göra upp på riktigt med Sverigedemokraterna. Ingen är beredd att göra någonting som gör att man får faktiskt en majoritet där. Och det är det som jag tror folk vansinniga. Alltså vi har valt människor att utföra ett uppdrag och de vägrar utföra det. Lite som när man spelar Monopol hemma hos mig med barn. Alla vägrar byta grejer. Fast man kan säga så att det blir väldigt mycket lättare för Jan Björklund i Liberalerna och för Annie Lööf i Centern som har hela sitt parti bakom sig. Det har de inte haft hela tiden. Nej, men alltså i stort sett ändå så kan man säga så här att Moderaterna är mer kluvet än ja, men det är de absolut. De andra. Det är de absolut. Men liksom, vad blir det lättare för dem att göra? Ja, men sånt som Annie Lööf till exempel, hon kandiderar ju på att hon inte vill lösa det här problemet. Hon hatar socialdemokrater och hon vill inte samarbeta med sverigedemokrater. Vad ska hon göra? Men hon har pondus. Och hon hade pondus redan när hon hade jättelåga förtroendesiffror. Och ombuden stod upp och applåderade när hon höll sitt tal. Det är också en skillnad. Hon får ju, hon blir ju boostad av partiet. Det har ju inte, inte Anna Kinberg Batra blivit. Det är mycket lättare att hålla ihop ett mindre parti än ett större än Socialdemokraterna och Moderaterna. Därför finns det så otroligt stora liksom, grupperingar och falanger. Problem är ju att vi vill ju prata om politikens sakinnehåll, media mycket. Vill du det verkligen? Vill vi det? Ja, jag tänkte så. Det är stor men vi kan inte det nu, för att det politiska spelet överskuggar. Men hur mycket större roll har ni inte i det här, som håller på att piska upp, nu är det 7, nu är det 8 förbund, nu är det 9 förbund och allting. Jag ber om ursäkt, men idag kan ju alla partiledare sitta här och säga precis vad som helst, därför de behöver sen inte hålla det. Därför att den parlamentariska situationen gör att de kan, eller måste på något sätt. Men det är ju inte det som är problemet. Alltså, är det någonting bra som har kommit av att Sverigedemokraterna dykt upp i riksdagen, är ju att riksdagen återigen spelar roll. Alltså, riksdagen var väldigt länge transportkompani. Det spelade ingen roll vad man tyckte när man satt där.
Nu spelar riksdagen roll. Och då plötsligt börjar det beskrivas som kaos. Alltså, problemet är inte att riksdagen spelar roll och att man inte alltid kan hålla det man säger. Problemet är att människor som sitter här och säger såna saker har inte en strategi. Men vi måste ha en exekutiv politik också. Ja. Exakt. En positiv sak till är att jag tror att efter nästa val så får vi en blocköverskridande regering. För det är inte kul att sitta i en regering om man inte kan genomföra sin politik. Jag vet inte om jag tror det, men jag hoppas det. Men man kan också... Det går inte. Alltså, det är värdelöst. Det roliga med politik är ju att förändra. Och kan man inte förändra saker och ting, då är det inte kul längre. Ja, och prata med varandra, lösa problem. Med, Men hörni, vad händer nu efter klockan 9.30 då, tror ni? Om det nu så att hon... Det här spekulerar några nej blir nja, och sen blir nja ja för andra kandidater. Ja. Jag tycker synd om den stackare som ska ta det här, men good luck. Ja, men man kan också säga så här att det finns ju många av de här gamla moderaterna som menade då att Fredrik Reinfeldt har dopat siffrorna under sin tid. Mm. Därför att han lyckades liksom samla partier kring, precis som Johan säger, kring en politik som inte är hållbar. Och den här, jag tror att de dagarna när moderaterna samlade 30% av väljarstödet, de är över helt enkelt. De kan komma igen. Men det kanske var en fungerande politik för det tillfället. Sen har ju verkligheten förändrat sig. Ja, fast saken är alltså det svåra med Reinfeldt, om man ska försöka nysta i hans arv, det är ju det att han gjorde någonting fantastiskt som var hållbart, tror jag, ganska länge. Men det var mot slutet där som det liksom havererade. Ja, men han hade pondus. Jag återkommer till det. Jag tror ändå att det är oerhört viktigt. Jag tänker på när jag var ledarskribent. Ja. Vi behövde ju aldrig skriva texter som vi inte, med åsikter som inte vi sympatiserade med. Nej. Helt enkelt därför att de blir dåliga. Mm. Om vi ska skriva någonting på uppdrag för någon annan. Den blir dåligt ändå. Ja, det kan det ju för också bli. Ingen jag har skrivit på. Hojtar man nu då på gamla elefanter inom partiet? Nej, jag tror att man, och just det tycker jag också talar för Ulf Kristersson, för man söker då det man inte har. Alltså, ja. Och då är det så, Ulf Kristersson har en pondus. Mm. Han har en självklarhet. Han kan säga saker utan att flacka med blicken och se rädd ut. Mm. Och därför så tror jag mycket mer på honom än vad jag tror på Elisabeth Santesson, som är en mycket duglig politiker som har ett... Johan Forssell kan man väl fortfarande ha tänkt upp. Jag tror Kristersson har jagat med Anders Borg. Är det ett minus? Ja, jag tror inte det spelar stor roll. Men alltså, jag tror både Ulf och Santesson tror jag har en kärna. Det tror jag är viktigt. Men det är ju svår uppgift. Han förlorade ju en väldigt bitter strid en gång. Sådana vill vinna någon gång. Riktigt vinna. Ja, det tror jag. Det är bara journalister som inte har lämnat den där sidan i Lycksele. Bittra strider och vill vinna och sånt där. Thomas, hur glad är du för Östersunds? Jag är oerhört glad för det. Därför att det här visar att det inte bara Malmö FF som ska liksom dominera svensk fotboll. Det här är bästa kunna hända svensk fotboll. Näst bästa är att AIK skulle gå vidare. Östersund har slagit Thessaloniki, jag kan inte ens säga. Ett grekiskt fotbollslag i Europa League. Som har sparkat fotboll alltså. Ja, okej. Okay. Mm. Jag är glad och Thomas är glad. Nu får vi följa Östersund i vinter istället för Malmö FF. Och det tror jag även för Malmö FF är bra i längden. Att och vi kan också följa Manchester United när Zlatan Ibrahimovic har skrivit ett ettårskontrakt. Man lär sig något nytt varje dag. Det är fantastiskt. Ja, vi inväntar då vad som händer klockan 09.30 när alltså Anna Kinberg Batra håller sin presskonferens. Och vi vill också önska Thomas Bodström lycka till i fotbolls-SM för advokater. Ja. Du kanske önskar lycka till om andra saker, men det får vi återkomma till. Mm. En liten cliffhanger. Oh. Oh. Ska du bli partiledare i Moderaterna? Just det, nämna det öppet. Ja, det var spännande. Johan Akelius, vem vinner av Mayweather och Conor McGregor? Du har ingen aning. Nej, jag vet inte vad du pratar om, men Conor McGregor säger. Ja, vad säger du? Ja, jag säger samma sak. Nej, det var sport. Tack Thomas. Snälla för idag. Tack, bästa panel. Tack. Vad var det för slags sport? Ja, det är en box. De ska boxas. En boxare mot en. En boxare. Egentligen jättemannasport. Det tycker jag borde man kunna.